Claes Emberg. Ja. Varmt välkommen till Centerpartiets ställ till Almedalen. Vad kul. Vad gör du här? Jag heter ju Emil Källström och jag är ekonomisk politisk talesperson för partiet. Så att det liksom ingår i mitt jobb att vara här. Jag måste det, även om jag hellre hade varit hemma och målat hus. Nu hittar du bara på det. Det är kul. Du tycker om rosévin och sånt där. Jag vet ju det. Jag tycker att det är kul att träffa dig här. Det här är veckans och dagens och kanske hela sommarens höjdpunkt faktiskt. Ja. Jag har sett att du har bloggat en hel del om det här. Ja. Jag fick skrämma liv i dig. Ja, kul. Jo, men jag är taggat i tänderna. Jag har retweetat dig några gånger. Så. Törs inte annat. Ja, nej. Visst. Och vi hade ju tänkt att lägga upp det här samtalet som just ett samtal. Vi har ingen moderator med oss. Vi ska ställa varandra frågor. Och sen så beroende på hur bra eller dåligt vi svarar så kommer vi liksom... Vi ger varandra betyg. Ja, exakt. Du har kallat det här för debatt. Ja, jag tyckte det. Ja. Om jag skickar tre frågor till dig så skickar du tre frågor tillbaka. Det kan bli debatt. Det kommer det säkert bli. Ja. Men ska jag börja eller? Ja, gud. Alltså, gästen börjar alltid. Vi har ju snackat lite innan. Det har vi. Men jag måste ta en fråga som är den mest aktuella just nu. Alltså jag vill ju höra, vad säger du om Grexit? Vad händer i Grekland från ditt perspektiv? Låt dem få hoppa av. Jag tror att riksbankschefen där är inte tillräckligt tuff. För det handlar om att han måste säga att det här systemet håller inte. Vi måste starta om, vi måste bli av med alla gamla lån, vi måste starta en ny valuta, vi kommer få halvera pensionerna, vi måste... Vi får tuff import, olja blir dubbelt så dyr och sådär. Det kommer bli jättejobbigt för dem. Men sen så får de kapital tillbaka. Senaste månaderna i åren har de förlorat pengar till utlandet. Sänker de liksom ekonomin till en rimlig nivå förhållande till BNP så kommer de att må bättre och få tillbaka pengar. Kreativ förstörelse. Ja. Ja. Kreativ, vet jag. Ja, förstörelse först. Kreativ, ja, men det blir kanske. Så. Ja. Nej, men ja, det kommer ju bli billigt att åka till Grekland. Ja, det blir det, absolut. Och köpa fastigheter och sådär. Ja. Det men vad säger, alltså Tyskland kommer ju tappa hur många miljarder euro som helst. Du menar deras lån kommer inte betalas tillbaka? Ja, precis. Men trodde du att de skulle få dem tillbaka? Nej, jag trodde inte. Jag har inte lånat ut en spänn till Grekland av den anledningen, ska jag säga. 5600 kronor per euroinvånare har vi betalat till dem. Ja, fast vi är ju inte med i euron. Nej, men förlåt. Ja. Europainvånare räknar jag. Just det. Ja, men det är euroländer. Ja, Sverige har ju, kan man ju säga, en ganska liten exponering mot detta. Ja. Det är ju indirekt. Alltså, det är klart, drar det här ner Europas ekonomi substantiellt så kommer vi hänga med också. Men, det är inte så farligt. H&M har 30 butiker i Grekland. Det är under 1% av deras butiker, så det är lugnt. Det går att leva med. Okej, men det var ju klara besked. De borde ut ur euron. Ja, vad tycker du? Nu ska debatten börja. De borde väl rimligen aldrig ha släppts in, för det första. Inte på de premisserna. Det var ju politikerna som bestämde. Så att... Ja, men alltså, jag kan inte ta ansvar för vad alla politiker i alla länder gör. Det är, vi i Centerpartiet var och är ju dessutom emot, åtminstone, inte euron som valuta, men ett svenskt deltagande i samma. Vi hade den linjen och har den fortfarande i folkomröstningen 2003. Så att, men det är väl helt orimligt att Grekland släpptes in på de premisser de gjorde. Och inte minst så har de ju haft en dysfunktionell ekonomi under hela tiden de har varit med i euron. Det är ju, de har ju andra strukturella problem än valutan. Ja, sen tror inte jag att deras reformarbete och deras skatteförändringar kommer till stånd om de nu sparkas ut eller själva hoppar av. Men då har de i alla fall frågan i sin egen hand. Då kommer inte någon från någon Merkel sitta där och tycka till, utan då kommer de själva få foga över det. Jag tror det är rätt. Mm. De måste växa upp. De har liksom levt som tonåringar hemma och bara använt föräldrarnas pengar. Nu får de leva sitt eget liv. Mm. Ja. Okej, okay. Ja, men det köper jag. Mm. Och jag tror dessutom att jag nästan håller med. Så att det, Ja. Men vad säger du då? Ska vi hoppa vidare? Ja, nu ska vi hoppa vidare. Nu blir det allvar. Jag träffade en sparare här uppe i gränden. En av TV4s profiler. Och hon är ett ganska bra exempel på hur hemskt det kan gå. Malou von Sivers. Är Malou von Sivers ett exempel på hur hemskt det kan gå? Ja, inte för henne privat. inte som person. Men för hennes pensionssparande. Ja, men jag har läst din blogg. Hon råkade på 2,7% i avgift under 20 år. 2,7% låter som ingenting, men eftersom det här är en stora sparande så rök, skulle jag säga, någonstans 60-70% av hennes pensionspengar har försvunnit i avgifter. Mm. Och den som tjänar pengar var Max Mathisen. Nu har inte de någon monter här, så vi kan inte gå ut och skälla ut dem, men de är här, vet jag. De är en sån här försäkringsmäklare. Ja, de verkar ju ha pengar. Ja, det var precis. Frågan är då, hon får inte flytta därifrån, hon kan inte byta till lågprisfonder, hon kan inte göra någonting, hon sitter fast. Mm. För att politikerna har givit vårt kära finanssamhälle eller industrin fria händer att krama folk på det sättet. Vad gör du som politiker för att ge Malou, men alla andra miljontals sparare som inte ens känner till problemet, Malou har ju upptäckt problemet,
Men alla andra, vad gör du för att liksom hjälpa dem? Det här är deras största investering i livet, mm. deras sparande till pension. Och svaret är ju såklart, om problemet är att man inte kan flytta sina pengar, då måste man ju göra det möjligt att flytta sina pengar. När kommer det? Det behövs en flytträtt. Ja, jag vet inte. Jag hade gärna suttit på svaret, men det hade inneburit att Centerpartiet hade suttit i regering och någon med i närstående hade varit finansmarknadsminister. Nu heter han Per Bolund. Och så mycket kan jag säga att den dagen Per Bolund lägger en proposition på Sveriges riksdags bord om att införa flytträtt så kommer jag backa den. Men vad kan du göra för att liksom kittla honom lite grann i rätt riktning så det händer någonting? Ja, men alltså vi pratar ju om dessa saker såklart. Ja. Sen så just frågan om flytträtt liksom kom ju upp, alliansen tog ju som ett steg, man tillsatte en utredning om detta och så vidare, men sen så hände det inte så mycket, så den var ju ganska het för ett tag sedan, men sen så är det som att andra frågor tog över, frågan är inte lika het längre, men jag tror att det är helt rätt läge faktiskt att liksom ta tag i det här på nytt. Nu har vi en ny regering som inte har låsningar i frågan. Miljöpartiet borde kunna liksom kittla deras så här frihetliga nerv lite och att de ska tycka att det här är bra. Ett problem är att de medborgarna förstår inte problemet, de ser inte kostnaden. Så det är bara konsumentinformationen. Så här mycket betalar du varje år till din förbaskade pensionsförsäkring. Den borde också upp i sammanhanget. Då skulle man få ett folkopinion. Så det börjar där, ett tips bara. Att man måste offentliggöra alla pensionsavgifter i kronor. I brev hem till folk första sidan varje år. Då kommer du få ett publikstöd. Tydligare konsumentupplysning. Ja. Men det tror jag är helt rätt. Det är liksom inga konstigheter. Jag har svårt att se vem förutom pensionsförsäkringsmäklarna som skulle vara emot något sånt. Ja. Så det tror jag skulle vara en del av samma paket rimligen. Mm. Men det här allmänna eller folkliga bristen på intresse för de här frågorna är ju synd. Det är alltså, folk borde ju vara mer intresserade av sin pension och vad man kan göra för att maximera den. Men det innebär ju också att det finns ju inga jättestora låsningar bland folk i regel som säger att man är emot flytträtt. Utan det finns ju ett antal starka intressen som är besuttna personer på olika positioner som tjänar på detta. Men du kan väl säga till mig när ni börjar tala om det här på riktigt så kan jag komma och hjälpa er och komma med argumenten. Ja, du får lov att inte blogga om det på en gång bara. Nej. Ja, men absolut. Det är klart vi håller kontakten om det. Ja. Och som sagt, jag tror att det är helt rätt. Vi har tyckt detta länge. Det var synd att alliansen inte kom vidare. Men det kommer mer tid hela tiden. Så att vi gör det. Pensionspengarna rinner iväg. Ja, visst. Ja. Nu får du fråga mig någonting. Nu ska jag fråga dig någonting. Ja, men jag är ju lite intresserad av så här, vi befinner oss nu i ett läge där räntan är väldigt låg, till och med minus. Mm. Det är ett specialfall, det är en situation i svensk och internationell ekonomin som vi inte har sett på mycket länge, om någonsin. Och vi talade lite om det här tidigare, men alltså, vad är din spaning? Så här, är det här en parentes? Kommer vi återgå till någon form av normalläge med liksom lite mer inflation, lite högre räntor? Eller är det så att, ska vi liksom vänja oss vid det här? Kommer det vara nollränta under överskådlig tid? Jag tror inte vi får se nollränta under så lång tid, men för systemet, ekonomiska systemet funkar dåligt när inte pengar kostar någonting. Ränta är ju det är priset på pengar. Mm. Och är det priset noll, då blir det konstigt. Det är som att det funkar dåligt. Sen någon slags pris får vi, men jag tror inte vi får upp räntan på 3-4%, för det kräver en tillväxt i ekonomin på 3-4%. Idag har vi ett system där räntan och tillväxten hänger ihop. Vi har inte längre en riksbankschef som bestämmer liksom vad kronan ska ha värd, utan den lever ju i symbios med omvärlden. Så ska vi få upp en tillväxt på kanske 1-2%, då kan man ränta kanske på 2%. Förlåt, en tillväxt på 1-2%, kanske vi kan få en ränta på 2%. Någonting sånt. För att inflationen också då hänger med där. Ja. Men jag tror inte vi får så mycket mer, så att vi får nog vänja oss vid ett lågräntesamhälle. Men inte noll eller minusränta, det tror jag inte. Men en låg ränta, vilket är bra för alla bolånare, men det är farligt för alla som riskerar att köpa bubbelboende. Ja, visst. Ja, men då fortsätter jag fråga dig. Jag tar mig rätten och frågar. Alltså var inte min tur nu? Ja, men alltså, nu, det här är bara liksom följdfråga. Du kommer med så intressanta svar, så jag vill veta mer. Har vi bobubbla? Absolut, det har vi. När spricker den? Lite på olika sätt. Alltså, när folk köper saker för 80 000 kronor per kvadrat och har låga löner och har ungefär 2 eller 3 gånger så höga lån i snitt som Grekland har som stat. Mm. Då förstår man att det är något fel system. Och det har varit för lätt att låna det för billiga räntor. Men folk förstår inte hur billiga räntorna är och hur dyra räntorna kommer att bli.
Jag gjorde ett program på Sveriges Television här som slutade precis med att låna för livet. Och vi gav familjer liksom hög ränta på låtsas. De fick amorteringskrav, de fick ränteavdragen sänkta. Och det blev katastrof. Mm. Och det här är saker som antagligen är verkligt närmaste 5 åren. Och nu var vi där och hjälpte dem som ekonomiska coacher. Men jag har inte möjlighet att åka runt till 4 miljoner hushåll. Det hinner jag liksom. Men du måste ju vara ledig någon gång också. Det... Och då menar jag att då måste politiker och andra agera nu och förklara vad det som händer och hur kan man överleva det här. Så att vi har inte bara en bubbla av ekonomiska mått utan också en bubbla av pedagogiska dimensioner. Mm. Men har du någon sån här projection, nu blir det en tredje fråga, men sen ska du få fråga, har du någon sån här spaning om och när bubblan brister, ungefär när i tid och ungefär hur mycket fallhöjd finns det i bostadspriserna? Det finns det finns säkert många procent, det är svårt att bedöma tror jag, men det finns en bubbla som finns i systemet och det är att dagens bostadsrätter lånar inte tillräckligt med pengar. De ligger minus, de ska egentligen fondera pengar. Tänk en bostadsrätt, de måste fondera pengar för reparationer. Och tittar man närmare på det här så visar det sig att de fuskar. Så det är många bostadsrättsföreningar som egentligen borde ha lån på en lägenhet som egentligen kan kosta 80 000 per kvadrat, så är det verkliga priset 110 kanske. Mm. De har 30 000 per kvadrat som de borde ha lånat, men de inte gör, och det här förstår inte konsumenten återigen. Nej. Så att det finns sådana saker som kommer att bränna till längs vägen, så det finns små bubblor som inte innebär en jättebubbla, men när väl unga ska köpa in sig så kommer de upptäcka att de blev lurade. Mm. Ja, nu är det din tur. Ja, nu är det min tur. Ja, skönt. Fondavgifter. Nu är det konsumenter igen här. Konsumenter, att, vet du vad, det är först en inledande fråga. Ja. Hur mycket betalar svenska folket i fondavgift varje år? Alltså jag var inne på din blogg. Du skrev väl där, men däremot så kommer jag inte ihåg siffran. Det är, så här, 20 miljarder varje år. Ja. Det är lika mycket som alla barnbidrag. Det är lite mycket med tanke på att de gör ju ingen nytta, de här bankmänniskorna säger jag, som jobbar i branschen. Men, men många skulle ska man säga, bidra mer till fonderna om de stannar hemma och sjukskrev sig. Mm. Men så är det. Alltså, de bidrar med sämre avkastning. Okej, så frågan är då, hur ska vi få vanliga konsumenter att förstå fondavgifter? Varför har man inte ett brev som går hem varje år som säger det här har du betalat i fondavgifter? I hennes då fall, Malou kan vi kalla henne. Mm. 50 000 kronor per år har hon betalat. Ja. Hon visste inte om det, för det finns ingen konsumentinformation. Köper jag en dammsugare så får jag reda på hur mycket megavolt eller vad det är den här går på, ett års garanti och sådär. Mm. Det finns inte i den här branschen. Mm. När kommer liksom politikerna ta på allvar om den här konsumentfrågan? Mm. Nej, men det här är egentligen samma svar som på förra frågan. Alltså... Ja, men den är helt skild. Det här är en helt annan fråga. Jo. Här säger ni att bankerna ska ha själv, vad heter det? Självhushållning. Ja. Självreglering kallas det. Och de gör ju ingenting. Mm. Då får man ju sparka på dem. Mm. Nej, men jag hävdar fortfarande att det är ungefär samma svar som på förra frågan. Alltså, det är det ju inte. Det behövs ingen utredning. Det här bör vara att du... visa musklerna. Ja, men alltså återigen, det hade varit så mycket enklare eller jobbigare, för då hade jag varit tvungen att göra någonting efter det här seminariet om vi hade suttit på departementet, för jag tror du har helt rätt i det här, och det är ju orimliga siffror. Det är en brist på kunskap, och med ganska enkla medel så skulle man kunna... Men skriva motioner, det är inte det sånt som riksdagsmän gör? Nej, men det gör vi ju. Har du skrivit om det här? Nej, det har jag inte. Jag kan hjälpa om du vill. Ja, gärna. Men det är också, man hinner inte liksom skriva om allting man tycker. Men däremot så, jag har svårt att se hur vi inte skulle kunna komma fram i den här frågan. Jag har svårt att se vem som står upp och säger nej, det här ska vi inte göra. Mm. Men, vi ska inte göra det så enkelt som att... Så här, att alla, vi ska i varje läge vänta på att politikerna agerar. För då kommer jag tillbaka till det. Nu har jag svarat på frågan så att du är nöjd. Men nu ska jag göra det 30 år har det här pågått. Ja. Jag var ju liksom barn när det här började. Och jag var inte ens född. Nej, precis. Nej. Ja. Nej, men för nu har jag gjort det nöjd, men nu ska jag göra lite missnöjd. Jag efterlyser självreglering. Nej då, jag förstår ju inte varför det inte blir en bättre konkurrens här. Varför tar inte någon aktör på marknaden initiativet och säger de här avgifterna är helt orimliga. Vi erbjuder ett alternativ där vi har betydligt lägre avgifter. Vi tjänar fortfarande pengar så vi kan betala våra löner, men någonstans där stannar det. Vi har hållit på i snart 20 år och bland våra fondsparare så väljer de 9 fall av 10 de billiga alternativen. Så det finns, men det når inte ut till folk på gatan som har ingen aning om vad en avgift kostar dem. Mm. Men ni måste göra mer reklam för det. Ja, men det kostar pengar, då måste man ha dyra avgifter. Så det är en dum spiral. Okej, okay. Så det du i själva verket vill, det är att politikerna gör ditt jobb åt dig. Nej, det är inte mitt jobb. Konsumenträtt handlar om. Ja. Folk förstår ju inte det.
Och det finns inga pengar på att tjäna på att införa låga avgifter. Nej, men det är så här, nu jag vill utmana dig lite, men alltså i grunden tror jag du har helt rätt. Jag tror att det behövs enklare och mer lättillgänglig information och att det är inte alls så svårt. Nej, ja. Vi kan skriva motion i september. Ja, men vi gör det. Ja, vi gör det. Bra. Ja. Nästa fråga. Ja, är det min eller din tur? Det är din tur. Det är min tur. Ja, ja. Nej, men för då är jag lite intresserad av att fortsätta på spåret. Nu har vi talat om bostadsbubbla lite lätt. Men jag skulle vilja fortsätta eller vara kvar på bostadssidan och säga, alltså min inställning är att svensk bostadsmarknad antagligen tillsammans med arbetsmarknaden är någonting som behöver reformeras i grunden. Vi behöver verkligen liksom se över såväl vilka skatter som både på det ägda boendet och det hyra boendet och ett antal regelverk. Alltså, den fria hyressättningen som då inte är fri till exempel är ju ett uppenbart problem och det byggs alldeles för lite. Men från ditt perspektiv, vad skulle du säga att bostadsmarknaden behöver för att fungera bättre? Jag frågade med hjälp av SIFO, Svenska Folket, för ett halvår sedan. Vad tycker du om handel med hyresrätter skulle vara legal? Mm. Och då folk liksom, så kan man inte fråga vad det vanligaste svaret. Liksom, det var bara hysteriskt, nej det går inte. Alltså, man gick inte ens ställa frågan. Mm. Det tycker jag är konstigt, för du bor någonstans och du har en fördel, du äger någonting kan man säga, du äger rätten att bo där. Och att äga någonting, det kan du handla. Mm. Då kan du sälja för 100 000 eller 200 000. Nu är det en svart marknad som inte funkar. Tänk en Blocket. Köp en tillträde till en etta i Gamla stan. Kostar 500 000. Mm. Det är jättebra om det går att handla. Mm. Jag ser inte liksom det amoraliska i det. Nej, jag håller ju helt med dig. Jag håller helt med dig. Och det här är ju, alltså hyresregleringen kom till under andra världskriget. 42. Ja, Tage Erlander försökte ta bort den. Kommer du ihåg vilket datum? Tage Erlander tänkte ta bort den, men det var Bertil Ohlin, den gamla folkpartiledaren, som skulle vinna några billiga poäng. Så han gick emot detta. Ja. Den socialdemokratiska regeringen drog tillbaka det. Så att varje gång man svär över den svenska bostadsmarknaden ska man tänka att det här är folkpartisternas fel. Och i alla fall då så... Måste ta en bild på det så att det ser bra ut. Så var det. Och det är ju så enkelt att säga att vi har ingen brist på kontorslokaler i Stockholm. Nej. Alltså, Stockholm har extrem bostadsbrist, men vill du ha ett kontor så får du det samma dag om du är sugen på det. Men även hyresrätt, alltså betalar man så får man ganska bra platser att flytta in ganska snart. Precis, men då är man på en svart marknad. Man göder organiserad brottslighet och så vidare. Det. Alltså det här är inget, vi är ju så överens. Men det är du som politiken. Ja. Ja. Vad sa du nu? Vad skulle du göra åt det här? Ja, det här lägger vi ju, vi har ju lagt förslag om detta. Men alltså, det här är ju, det är precis som du säger, folk blir ju helt galna och det gäller ju också politiska systemet. Det är ju totala låsningar här. Men varför då? De sitter ju på värden, de här människorna som bor i hyresrätt. Varför blir de inte glada när vi tar upp frågan? Ja, men de som sitter där ser ju snarare att de kommer få ökade hyror och de tycker att det är bra som det är. Och sen så är det ganska många människor och så har de dessutom organiserat sig i mäktiga intressen. Och så är det politiker såväl till höger som till vänster som inte vill utmana detta. Och så är situationen kvar som den är. Kan man inte liksom undersöka hur många tomma hyresrätter finns det? Vilka stadsdelar är det och vad skulle det kosta att ändra? Ja, men såna liksom undersökningar görs ju. Och bland annat det vi försökte med ändå att gå fram förra mandatperioden, det är ju så att du ska ha möjlighet att hyra ut delar av din bostad. Ett rum och så vidare, betydligt friare hyressättning att det ska vara liksom enklare och mer förmånligt. Om ni var så eniga, ni satt ju regeringsställning i åtta år, varför gjorde ni ingenting då? För att vi fick inte igenom det, det jag nu nämnde fick vi inte igenom i riksdagen. Oppositionen och Sverigedemokraterna blockerade. Men när det gäller friare hyressättning överlag, vi fick inte igenom det i regeringen heller. Så att vi behöver, alltså Centerpartiet behöver bli starkare. Det är en av de meningar jag har sagt oftast, tror jag, här i Almedalen. Och den gäller mer och mer för varje gång jag säger det. Du är säker på det? Helt säker. Okay. Men som tur är så blir vi ju bara starkare och starkare. Just nu så går vi ju bara uppåt i opinionsmätningarna. Du kanske... Har SIFO hört av sig någon gång till dig? Och frågat då brukar jag säga att jag är fel person att fråga. Okej. Okay. Ja, har du någon fråga till mig då? Ja, det sista. Det handlar om bolån. Ja. Bra fråga. Även vi har problem. Sakta men säkert har Finansinspektionen tagit grepp om frågan. Amorteringskrav är någonting som dröjer. Det känns inte som politikerna är på frågan om bolån, bubbla eller amorteringskrav eller ränteavdraget. Även här saknas information. Jag skulle säga att kom vi in till en bolånebank så skulle banken vara tvungen att berätta för mig. Så här ser snittpriset ut. Liksom, inte listpriser, det är bara reklam.
utan snittpriset, det vill säga vad snittkunden faktiskt betalar. Fast det kommer ju nu. Ja, men de behöver inte lyfta, de behöver inte ta fram det i en förhandling. Alltså jag skulle vilja att de sa, så här ser det ut, du måste visa, annars har du begått ett rådgivningsbrott eller något sånt där. Fängelse 10 år. Ja. Och så här mycket pengar skulle du tjäna om du prutade till den här nivån förhållande till listpriset. Man ger konsument liksom, information per år. Bor det här i 5 år skulle det här kosta dig 422 000 extra. Men sådana siffror måste man nå fram med. Men snitträntorna måste man ju redovisa nu. Ja, men måste, inte öga mot öga. Alltså, de finns ju på nätet. Men alltså, varför Finansinspektionen och andra skulle samla det här och ge information kring det? Alltså, ni måste bli tuffare. Ja, fast alltså, någonstans, på den frågan håller jag inte med dig. För det, jag tycker det var rätt att man måste redovisa snitträntan. Någon skulle säga att det här är affärshemligheter. Ska de behöva göra ens det? Mm. Men det tycker jag var rätt avvägning. Men däremot så, vi måste ju ändå ha någon form av upplysta konsumenter också här. Att man faktiskt, när man gör sin största affär i livet, att man faktiskt... Men de här bevisar inte det. Att då måste vi hjälpa dem. Att man faktiskt gör en googling och säger ungefär vilken ränta förväntas. Då får du i så fall föreslå att bolåneprutning med Hemberg kommer in i läroplanen. Så jag får gå runt och lära folk att pruta bolån. Ja, absolut. Men alltså, det skulle ju kunna vara en del av hemkunskapsundervisningen. Alltså seriöst. Att privatekonomi, att man får lära sig problemet är att det är för tidigt. För man går i 7, 8, 9. Då är man för ung. Det tar ju 10-15 år innan man köper sin lägenhet. Ja, okej. Okay. Man ska ha en sån här extra kurs som går 5 år efter skolan är slut. Ja, jag vet inte. Ja. Ja, men du ser problemet. Ja, jag ser problemet, absolut. Men där tycker jag ändå att så här, man ska alltid liksom... Man ska alltid se till att begränsa de politiska styrmedlen och liksom någonstans väga samhällsinformation. Ja. Alltså ni informerar ju om koldioxid och så vidare, men varför informerar man inte om avgifter eller bolån? Fast just när det gäller snitträntan så de tvingas ju nu, bankerna tvingas ju nu de facto att informera om det. Ja, långt ner på någon obskyr del av sin hemsida. Det är ingenting som de lyfter fram så. Nej, men det gör det. Men det kan man nästan förstå. Alltså, att informationen finns tillgänglig så jag tycker nästan det är fullgott. Äger du aktier i storbanker eller vad håller du på med? Nej, jag gör faktiskt inte det. Men du touchar ju ett betydligt större ämne än om det ska vara på hemsidan eller om det ska vara på ett papper som man får när man träffar sin banktjänsteman. De allra flesta bolån, eller fler och fler, förmedlas ju dessutom helt och hållet via internet. Ja. Däremot, vad är det som händer egentligen? Och det diskuteras ju en amorteringskrav, nämnde du. Ränteavdrag nämnde du också. Och det här är ju verkligen, alltså, genuint svårt. Svensk ekonomi, exporten har varit knackig de senaste åren. Det är den inhemska efterfrågan som har hållit oss uppe hyfsat. Det handlar om hushållens konsumtion. För de allra flesta, när skatten är betald, för skatten är för nästan alla hushåll den största utgiften man har. Men när den är betald, då handlar bokostnaden om den största utgiften man har i hushållet. Det här är otroligt, det är stora värden, det här är stora saker som är liksom på spel. Det jag tror är att de som bor, hushållen, förväntar sig att alla förändringar ska ske i någon form av rimlig ordning, liksom med lite lugn och ro och långsiktighet i tagen. Så att det vi har sagt här, det är ju framförallt, nu gör vi en sak i taget och amorteringskravet är ju först i kön. Det skulle inte förvåna mig om det är så att det händer någonting i den frågan relativt snart. Vad är det, är det sommar eller? Ja, och sen så ska du ju möta verkligheten också och då tar ju det politiska systemet lite. Men relativt snart är allt jag kan säga. Och när vi i så bred politisk enighet som möjligt har, liksom, har hanterat den frågan, sagt att nu är det här som gäller, då måste det få möta verkligheten och innan det är dags att ta nästa steg. Jag har ju innan dess riskar ju bubblan hinna smälla 3 gånger kanske. Så är det alltid, men det måste ju också vägas mot att gör man saker utan eftertanke och liksom tar man i för mycket, då riskerar vi ju liksom det motsatta, att hushållen blir oroliga och att ekonomin liksom saktar ner av den anledningen. Så det är ju alltid en balans här. Jag säger att vi börjar få kort om tid snart, men jag tänkte bara fortsätta. Och sen nästa steg då, det är ju att diskutera det här med ränteavdragen. Jag har ju någon intervju sagt att vi håller öppet för att alltså, ränteavdragen är liksom inte gamla testamentet som vi kommer att hålla heliga för all framtid. Däremot så har jag ju svårt att se att vi skulle komma fram under den närmaste tiden med det, för att ränteavdragen är en tudelad fråga. Dels
ska man ha ränteavdrag? Om man ska ha det, hur stora ska de vara? Om man ska förändra dem så att staten får in mer pengar, vad ska man göra med pengarna? Och då, Vänsterpartiet säger ju såklart att ja, man ska ta in pengar och det blir en skattehöjning och man ska använda det till skola, järnväg eller gud vet vad. Ja, jag säger ju att om det överhuvudtaget ska vara aktuellt att göra någonting, då ska det vara en deal som innebär att man sänker andra skatter, att man liksom byter ränteavdragen mot kanske andra skatter som har med rörlighet på bostadsmarknad, sparande och liknande att göra. Och då blir det betydligt svårare. Och sen så är det också så att allting bygger på att en regering lägger en proposition. Och i dagsläget så är regeringen inte överens med sig själv vad man riktigt tycker om det här. Var det här en fråga? Eller var det Nej, det här var ett svar. Det var du som frågade. Okay. Jag svarade så länge så du liksom så här, zonade ut. Och så, ja, vad är han pratar om egentligen? Annars kan jag svara på frågan som du ställde precis. Ja, okej. Okay. Jättegärna. Ställ en fråga. Du frågade vad ska man dra ner för, på vilka skatter ska man dra ner? Ja. Och då kan man dra ner på vinstskatten när det gäller kapitalvinster, för då får man mindre, ska man säga, inlåsning i dyra fonder. Så då kan man flytta till billiga fonder. Så just då hjälper du spararna den vägen. Där knöt vi ihop säcken på ett väldigt bra sätt. Stort tack att du kom hit. Och det säger ju ändå någonting om samtalet, att publiken som lyssnar har ökat med faktor typ 15 sedan vi började. För det var en som satt där och lyssnade då. Han är för sig gott. Ja. Ja, men det, jag vet inte, det hade kanske någonting med flytträtt att göra. Ska vi göra så att vi säger tack så mycket för att du kom hit. Du ska få en present. Vi följer upp diskussionen i oktober, november. Absolut. Jag har ju... 20 vittnen. Visst är det så att jag har ställt ut några löften till dig? Ja. Någonting om en motion som ska skrivas. Jag ska blogga här om en kvart. Det tycker jag absolut att du ska göra. Om du uppfattar verkligheten helt fel kommer jag skriva en kommentar. Tack så jättemycket för att du kom hit. Vi hörs vidare. Kan du skriva under?